Nog goed, dat is een ballon. Soon it's going to happen. Skogs is still filming. Skogs is still filming. Nej, låt oss komma. Fire in the hole! Fire in the hole! Nu hoppas vi att det blir en liten spräng. Ingen aning. Det är final. 90 sekunder gick det. Ja, jag har det. Det är inte farligt. Det är inte farligt. Vad gör du då, Samma? Vad är det liknande? No!